Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag med Göran K. Hansson, professor från Karolinska institutet i experimentell kardiovaskulär forskning. In i våra blodkroppar, in i våra vener och artärer som löper som ett datasystem genom hela kroppen. Det är den största orsaken till dödsfall i världen. Hjärt-kärlsjukdomar är den största dödsorsaken i världen idag, ja, det stämmer. Och ett land som Indien, det var för ett antal år sedan, vet du, det leder. Mm. Och här i västvärlden, i Sverige, så har det sjunkit med 30% sedan det peakade i din ungdomsdagar. Så vi har vänt lite. USA och Europa har vänt, men i övriga delar av världen så stiger det. Ryssland och Ukraina, så är det top notch i hela världen. Hur ser den globala utvecklingen ut? Framtiden. Vi har, som du sa, sett en minskning i vår del av världen, och det är väl troligt att förebyggande åtgärder spelat en viktig roll här. Det finns mycket som stöder det. Att vi håller ordning på blodtryck, sänker höga blodtryck, minskad rökning inte minst, och att sänka för höga kolesterolvärden. De insatserna betyder mycket. Sen kan man ju vara orolig på sikt när förhållandena, livsstilen förändras till det sämre, att man rör på sig mindre, att man, en del ungdomsgrupper, att man börjar röka. Mm. Så man kan inte slå sig till ro, men det har varit en positiv trend här. Vi har också blivit bättre på att behandla hjärtinfarkt, även stroke. Så det har även där gått åt rätt håll, men de förebyggande insatserna är nog de som märks mest i statistiken. Mm. Det är inte säkert att vi förstår precis allt. Det är möjligt att det finns okända faktorer också. Vi behöver ta reda på mer och forska mer. Sen när det gäller utvecklingen i andra delar av världen, utanför Västeuropa och Nordamerika, så ser det bekymmersamt ut. Och det finns nog flera faktorer som spelar in. Att vi har kunnat minska infektionssjukdomarna med vacciner, med renare vattentäkter, med bättre näringstillförsel. Sånt spelar in, va? Det är en förhöjd levnadsstandard. Att man har en livsstil där som är väldigt negativ, som är en kanske onyttigare mat på många håll än man hade, med att man röker och så vidare. Så det finns en rad orsaker där också. Och sen är det möjligt att det finns en okänd faktor som inte har kläm på än. Mm. Och vad skulle den okända faktorn kunna vara? Ja, det är svårt att säga. Finns det någon sorts infektion inblandad? The Black Swan. Ja, det spekuleras av och till mycket om att det skulle vara en infektion inblandad, någon sorts kronisk infektion. Hittills har man inte fått napp på det, men man ska vara ödmjuk för den möjligheten. Ingen människa hade ju trott för 50 år sedan att magsår skulle vara en infektionssjukdom, men nu vet vi att det är så, och kan förebygga eller behandla med antibiotika. Mm. Och du är född i Lysekil, den svenska västkusten. Men dina två söner har blivit läkare. Mm. Och en som jobbar med hjärtat också, kardiovaskulära sjukdomar. Det här att din resa liksom in i kroppen och in i läkarvetenskapen. När föddes din dröm? Jag var intresserad väldigt mycket när jag gick i skolan. Vetenskap och musik och kultur och samhällsfrågor och allt möjligt. Så småningom så växte det intresse av att försöka göra nytta på något sätt. Och med att läsa medicin såg jag möjlighet att både lära mer om vetenskap och vara till nytta för medmänniskorna. Så jag tyckte det var en attraktiv väg att gå. Mm. Och satsade på den karriären. Mm. Och läkarprogrammet på din tid relativt idag, hur har det utvecklats? Är det mer personkontakt tidigare? Nej, vi hade nog det också. Det har alltid varit en blandning av universitetsutbildning och hantverksutbildning. Och det tror jag nog att det, i det avseendet liknar det vartannat. Men sen har man moderniserat undervisningsformerna, så där har det hänt en hel del. Och hjärtat, den här tiden då i svensk epok, 50-60-talet,
där var det som det pikade hjärt-kärlsjukdomar. Så att det blir en aktuell sak för dig. Hur kom det sig att det liksom slog till i samhället med sån kraft då? Gick vi till mer stillasittande jobb och började röka mer? Det var säkert livsfaktorer som spelade in där. Rökning, absolut. Och sedan livsstilsfaktorer i övrigt som du nämnde här. Det är klart att det är statistiska förskjutningar och tuberkulosen hade man fått bukt med, det spelar väl också in. Så hoppsan, det är komplext. Ja. Men helt klart är att det fanns en närmast en epidemi av hjärt-kärlsjukdom, hjärtinfarkt, stroke som drabbade. Och man började bygga upp hjärtinfarktavdelningar på sjukhusen för man började förstå hur man skulle ta hand om patienter med hjärtinfarkt och i alla fall minska risken för komplikationer. Mm. Så det hände mycket, det var en spännande tid. Samtidigt visste man oerhört lite om grundläggande orsaken, så det var en utmaning för forskningen och den utmaningen var jag en av de många som fascinerades av och tog tag i. Och dina fynd, du hittade någonting att i halsen så var du med på Sahlgrenska och skar ut. Dina kollegor skar ut åt dig och sen fick du forska att det beror på inflammation i venerna. Artärerna. Artärerna är de som för blodet från hjärtat ut i kroppen, upp i hjärnan och ner i benen. Venerna skickar tillbaka det sen. Och problemen, de stora problemen sitter i artärerna. Det är där den här sjukdomen uppstår som kallas för åderförkalkning eller ibland åderförfettning. Ja. Det är samma sjuka. Och den skapar problem om det täpper till blodkärlet eller om det bildas en blodpropp där som antingen stoppar blodflödet eller att blodproppen åker iväg och till exempel fastnar i hjärnan och gör att hjärnan inte får syre och näring. Mm. På Sahlgrenska så var de duktiga kärlkirurger. Jag blev aldrig någon kirurg, jag hade inte talangen för det. Men jag samarbetade med dem och lärde av dem och fick möjlighet att undersöka kärlförändringar, åderförkalkningar som de opererade ut. Framförallt från halspulsådern. Mm. Det är en farligt ställe att få den här sjukdomen för då kan det lossna proppar och gå upp i hjärnan. Mm. Så man skär ut den där åderförkalkningsplacken som vi kallar den. Och jag fick den till labbet och kunde börja undersöka den. Och jag ville ta reda på vilka celler som bygger upp den här åderförkalkningsplacken. Och jag hade också en baktanke där jag hade fascinerats av att immunförsvarets celler cirkulerar i blodet. De borde ju reagera på vad som händer i blodkärlet. Det borde på något sätt någonting kunna hända där. Så jag bestämde mig för att titta efter det när jag ändå var igång. Och såg då till min förvåning att det där var ett ställe där det var en enorm sjukdomsaktivitet. Där immunförsvaret var aktiverat och det var drev fram en inflammation. Så den här sjukan som man trodde bara var en ansamling av kolesterol. Det var dessutom en kronisk inflammation. Mm. Och vad var det som hände? Ja, det som vi sedan genom många års forskning kom fram till är att de här onda kolesterolet som vi kallar det, de här fettpartiklarna med kolesterol i som läcker in i blodkärlen, de utlöser en inflammation. Kroppen tar fel, tror att det här är någonting skadligt, någonting som om det vore en bakterie eller ett virus. Och immunförsvaret börjar reagera och då blir det en inflammation som kan riskera att skada vävnaden och utlösa blodpropp. Kommer du ihåg den här stunden liksom, när du fick insikten och var det någonting som föranledde, liksom, du hade en aning innan, i duschen eller i löparspåret? Eller? Nej, jag hade ju funderingarna innan, som jag sa. Jag hade gjort en del, skrivit en del av tankarna och gjort någon undersökning, något experiment. Men så jag väl mentalt förberedd och ville titta efter. Men sen aha-effekten som vi fick, och det var min dåvarande doktorand Lena Jonasson och jag som undersökte en sån där åderförkalkningshärd och tittade om det fanns en molekyler där som dyker upp när immunförsvaret aktiveras. Och vi såg det, och inte bara på de immunceller som fanns utan hela blodkärlet, så förstod vi, det här är en aktiv process, här händer någonting. Här har den här kolesterolansamlingen startat en kraftig, en rejäl inflammation. Och det var verkligen wow, en sån effekt. Och det var in vid mikroskopet. Vi tittade i mikroskopet. Jag satt inte hemma och tänkte djupa tankar. Jag såg i mikroskopet. Och Det var real time. Ja.
Och i populärvetenskapen då pratar man mycket om informationer, man pratar om immunförsvaret och såna här saker. Hur är det i verkligheten liksom, i den evidensbaserade forskningen? Att stoppa inflammationer och hur mycket kan man jobba med kosten? Man ser vissa folkgrupper, liksom ögrupper runt om i världen. De har inte hjärt-kärlsjukdomar. De har en annan kosthållning än vi har. Mm. Vad kan vi göra för att leva långa och friska liv? Ja, vi vet ju en del vi kan göra som handlar om att förbättra fettomsättningen, minska kolesterolet och förmodligen också minska inflammationstendensen. Det handlar om att ställa om så att vi äter mer vegetabiliska fetter, oljor och olivolja och liknande istället för animaliskt fett. Minska på kolhydratintaget för att minska diabetesrisken som är en negativ faktor här. Låta bli att röka naturligtvis. Det är den enskilda viktigaste förebyggande insatsen man kan göra. En enda åtgärd som rejält minskar risken både för hjärtinfarkt, lungcancer, en rad andra cancerformer, KOL, kallbrand, det är fantastiskt. Mm. Och om man då inte har börjat röka, om man ändå vill liksom ta tillbaka landvinningen, att är det reversibelt? Kan man kämpa emot den här inflammationen? Ja. Få starka och friska och unga artärer igen. Om man i viss utsträckning är det reversibelt, kan det gå tillbaka. Kanske inte totalt så att du får tillbaka de blodkärl du hade när du var 15 år, men ganska bra förbättring. Genom att sänka kolesterolet om det är högt, sänka blodtrycket om det är för högt. Rökningen var vi inne på. Det är de uppenbara faktorerna. Mm. Och världens mest sålda läkemedel, det blev just kolesterolsänkaren, Lipitor. Det var så det var tredje generationens läkemedel. Mm. Och det blev en riktig, riktig blockbuster. Mm. Sen är det lite omdiskuterat här hur man ska sänka kolesterolet. Det finns gott kolesterol, det finns ont kolesterol. Det är mer komplext än rökning. Det finns inga goda cigaretter så att säga. Hur ska man förhålla sig till kolesterolet och när tycker du man ska äta? Du har själv blivit konsument av blodtryck, kolesterolsänkare. Ja, jag har följt rekommendationerna. Det finns en gräns, det finns gränsvärden uppsatta när man har en för hög risk. Och om man ligger över de där gränsvärdena, då ska man först försöka med kost. Förändringar och lyckas inte det så får man ta statin. Det är läkemedel som har få biverkningar så att det brukar gå bra och man minskar sin risk. Och för vissa människor då är man genetiskt född med för högt kolesterol. Man kan kvitta hur bra man äter så kommer man inte till rätt nivåer ändå. Mm. Och du sa att om det är en mamma och en pappa som det korsas två dåliga. Då kan man dö 15 år. Ja, om man har arvsanlaget, den här mutationen, alltså den här defekta genen som ska styra kolesterolomsättningen. Har du det både i arvsanlag från pappa och från mamma så de fåtaliga individer som har det, de brukar få sin första hjärtinfarkt i nedre tonåren. Ja. Och det är fruktansvärda tillstånd. Och där får man brukar få göra levertransplantation för att rädda dem. Men det är väldigt ovanligt. De som har det bara från en förälder, det är en av de vanligare genetiska sjukdomarna. En på 300 ungefär i vår befolkning. Och där brukar man komma en bra bit med kolesterolsänkande läkemedel. Mm. Och det är ju så att de som har höga kolesterolvärden, de har en väldigt bra effekt av att sänka det. Mm. Men sen finns vi som är i någon sorts gråzon som har viss förhöjning. Mm. Det är en fördel för oss också att sänka det. Men småningom kommer du ut i ett område där skyddseffekten är liten. Och det ändå finns ju en del biverkningar. Så det blir en cost-benefit-analys som man får göra. Och ur samhällsekonomisk synpunkt får man ju också göra det. Mm. Så att det är inga... Det är någonting som man får analysera ganska noggrant och fundera över. Men jag tycker att vi har idag bra guidelines, bra rekommendationer. Så att om man följer dem så har man nytta av det. Och fast man har schysst kolesterolvärde när man är ung, när man blir äldre, så då stiger det tyvärr. Mm. Ja.
Det... Och det är väldigt svårt att backa åldern än så länge. Så ja. det är ett faktum. Och man får öka, man får hålla reda på kolesterolvärdet och man bör ju försöka lägga av sig kost och försöka pressa det på så vis. Ja. Och de här landvinningarna som de resulterade lite medaljer. Man får lite uppskattning som... Du har varit med och delat ut mycket medaljer, men du har också fått några. Ja, jo. Berätta, vad är det du har sett i din forskning, dina magnum opus? Det är det här fyndet. Ja, det är det. Och sedan har vi, mina medarbetare och jag, tagit reda på vad utlöser inflammation. Vi har hittat att det finns komponenter i de här LDL-partiklarna, det vi kallar det onda kolesterolet, som aktiverar immunsystemet och driver på den här inflammationen. Och det har vänliga kollegor tyckt att det har varit viktiga insatser och jag har fått uppskattning på olika sätt för det. Mm. Vad gör det med en forskare? Just för du jobbar idag då med mycket olika typer av fantastiska priser. Crawfordpriset, Nobelpriset och andra priser. Vad gör det? För att om man är författare och får ett Nobelpris, då kan det liksom hämma ens karriär eller ens kreativitet. För forskare så kan det gå åt bägge hållen. Ja, jag tror att få uppskattning, inte minst från sina kollegor, det gläder varje forskare. Mm. Om vi sedan tar Nobelprisen och vi talar om dem som ju faktiskt står i en särklass, så blir ju de som får det, de blir ju rollmodeller och talespersoner för vetenskapen. Och det är någonting som vi behöver i dagens samhälle, att inspirera till att ta reda på mer, hjälpa mänskligheten att flytta fram kunskapens gränser. Mm. Mm. De priser jag har fått är ju av en mer blygsam karaktär än Nobelpriser. Men de har varit väldigt roliga för mig. Mm. Det är att fira framgången. Det är det man gör i idrott. Mm. Man firar liksom segrar, man firar, man har tydliga mätbara nivåer liksom när man förbättrar sig och sådär. Golf. Hur firar man som forskare? När känner man liksom pole position och man samlar gänget och knäcker en skumpa liksom, eller? Absolut. Sprutar i labbet. Ja, sprutar gör vi inte så mycket. Inte så man ska vara rädd om droppar nu. Ja, precis. Men om man till exempel får publicerat en artikel i en viktig tidskrift, då firar man ju. Mm. När man får den accepterad. Kanske man har fått sitt stort forskningsanslag. Visst. Man ska glädja sig åt, man ska passa på att fira glädjeämnena i livet, i yrkeslivet likväl som i privatlivet. Så det tycker jag man ska göra och det har vi gjort många gånger. Och en passion för dig, det är musik. Du har varit på mycket operahus runt om i världen. Mm. Och du spelar piano själv. Mm. Det är någonting man får hålla liv i. Det är inte gjort om man lär sig som grabb liksom. Nej, det är ju sant. Och jag är ju en sämre pianist nu än jag var en gång i tiden. Du funderar på ett liv som musiker? Ja, men jag insåg snabbt att jag inte hade den talangen som krävdes. Musik är en underbar hobby. Det är jättehärligt att lyssna på och klinka lite själv. Så jag är glad att jag har fått lära mig att spela piano. Jag har stor behållning av det. Grannarna kanske inte har så mycket behållning av det, men för mig är det kul. Hur kan det befrukta forskning, liksom musik och vetenskap? Kan det avlasta och liksom ge spelrum för de där nya idéerna som kliver upp? Ja. Om man idligen jobbar då blir det liksom inte avslag och påslag. Jag tror det är väldigt nyttigt att ha andra intressen. Och de kan ju vara olika slag. För en del kan det vara idrott och för andra är det musik. Men att ha andra intressen är liksom en lisa för själen. Rensar upp lite i hjärnan. Och musik är väldigt bra så. Jag kan rekommendera det. Mm, musik. Kultur, du läser en hel del. Jo. Och liksom, kan du se tillbaka i tiden när... Naturvetenskapen, den har varit med i några hundra år. Men kulturen har varit med ännu längre. Mm. Ja, människan har väl alltid velat förstå varför är vi här? Varför ser världen kring oss ut som den gör?
Och i det antika Grekland så spekulerade man och filosoferade om det fanns små odelbara beståndsdelar man kallade atomer, men man hade ju ingen chans att ta reda på om det stämde. Det blev spekulationer. Sen slog ju egentligen den experimentella vetenskapen, alltså möjligt att testa och undersöka. Det slog ju igenom på 1600-talet får man väl säga. Galileo var ju en portalfigur där. Mm. Titta efter hur det förhåller sig när han riktar sitt teleskop mot Jupiters månar. Och därmed blev det ju en enorm utveckling för naturvetenskapen. Man kan väl säga att civilisationen har flyttat fram sina polar hela tiden sedan dess, till stor del tack vare vetenskapens landvingar. Var skulle vi vara idag utan elektriciteten, penicillinet och så vidare? Och unga människor idag som vill jobba inom med kliva in som läkare, jobba med medicinsk forskning, vad kan du ge dem för tre bästa råd? Ta tag i ett viktigt problem. Det ska vara ett viktigt problem, men det ska också vara ett lösbart problem. Man ska alltså försöka bilda sin uppfattning om var teknik- och kunskapsläget är, så att det finns chans att komma någon vart. Och så hitta en bra miljö att jobba i. Inspirerande människor som du har mycket att lära av. Ingen arbetar i vakuum i vetenskapen, utan man är beroende av samverkan med lärare, med kollegor, med medarbetare. Så det är väl tre råd. Det gäller förstås för vilken forskningsgren som helst egentligen, de här tre råden. Som ledare då, för när man blir professor, då är man inte bara vetenskapsman, då är man också en som får skriva anslag och få ansökt och ledare för en grupp människor. Vad kan ni ge för ledarskapsråd? Det finns en speciell ledarskapsstil inom akademin, relativt näringslivet och idrott. Det vet jag inte så mycket om, för jag har inte sysslat med varken ledarskap i näringslivet eller något nämnvärt med idrott. Jag har bara varit motionsjoggare och inget mer. Men alltså att inspirera sina medarbetare, att stimulera dem till att tänka själva och ha ett öppet diskussionsklimat är väldigt viktigt i vetenskapen. Att man inte ska vara rädd att säga emot varandra, att ifrågasätta, att vara öppen, att visa sina resultat och diskutera. Och i den dialogen så är det då projektledarens uppgift att peka ut vägen framåt och få med sig medarbetarna på det. Det handlar inte om att domdera och styra, utan om att få med sig medarbetarna. Och att vara öppen för att de kan ha mycket att tillföra i diskussionen. Att vara beredd att ompröva sig själv ibland. Och forskarteam som blir kommande Nobelprisvinnare, finns det, tror du, liksom gemensamma drag mellan dem? Det gör det säkert, även om det är väldigt olika personligheter som gör de stora upptäckterna. Det finns ett institut i Cambridge i England som heter Laboratory of Molecular Biology, LMB. De har fått, tror jag, mest Nobelpris i världen av alla forskningsavdelningar, forskningsinstitutioner. Ja. Och någon frågade, vad är hemligheten? Det var det stället där DNA-strukturen upptäcktes. Vad är hemligheten? Jo, sa en som hade funderat. Och så jag bara, jag tror det är kantinen. Jo, för där samlas alla varje dag, äter lunch tillsammans och sen afternoon tea tillsammans. Och då sitter de stora forskarstjärnorna där och diskuterar dagens projekt med doktorander, studenter, postdocs. Och lyssnar och ifrågasätter och debatterar. Så alla är beredda på att ifrågasättas, förklara vad man gör, vara beredda att ompröva. Och i det här fruktbara kreativa klimatet så har väldigt mycket fötts av det som idag är hela den moderna biomedicinens utveckling. Ja. Och kreativitet då, liksom, att bryta bröd tillsammans. Gör ni det på Karolinska idag? Har ni tagit till er? Ni har nya fina restauranger i alla fall. Ja. Nybyggnad. Jag tror det är viktigt. Mötesplatser är viktiga. Man behöver ha lugn och ro själv när man jobbar. Och det får man ju inte i kontorslandskap som ofta görs på forskningsinstitutioner idag. Man behöver kunna arbeta i lugn och ro. Men sen behöver man träffas och över en kopp kaffe. Alltså de man fikar med. Det är de som man
få fram nya idéer med de där slumpmässiga mötena. Att ha programmerat ett möte per vecka då man sitter i ett rum vid ett konferensbord. Det är inte alls säkert att det ger så mycket som de där mera slumpmässiga mötena. Och du kom till Karolinska för ett 20-tal år sedan. Mm. Och sen dess har det varit lite stormar. Och lite äventyr. Ni har fått en ny byggnad som har blivit... Och det har varit en del forskningsskandaler. Och ni har skapat fantastisk forskning. Det här nya bygget... Låt mig säga först, Daniel, att jag har haft 23-24 fantastiska år på Karolinska institutet. Mm. Och haft förmånen att få med och bygga upp Centrum för molekylär medicin. Vi har haft en väldigt stimulerande klimat med öppna dörrar, intressanta diskussioner. Vi har lärt av varann mellan olika forskningsgrenar. Jag har gudskelov varit förskonad från att vara inblandad i eller se på nära håll och forskningsfusk. Men det har ju varit problem på andra håll på institutet. Det mest uppmärksammade var ju den så kallade Macchiarini-skandalen. Och den har krävt ett stort uppstädningsarbete som kanske inte är helt avslutat än, men det går åt rätt håll. Sen har vi sett ett byggen, och det mest uppmärksammade är ju sjukhusbygget, det så kallade NKS. Och man kan väl säga, om jag får vara frispråkig, att det är en olycksalig blandning av inkompetens och arrogans som har präglat det projektet. Och det är tråkigt, för det var glädjande att man ville bygga ett nytt universitetssjukhus. Mm. Men mycket har gått fel. Jag hoppas det ska gå att reparera. Mm. Och enligt dig så är det just den här växtverken. För när du kom till Karolinska, då var det liksom, det var mycket glädje, det var mycket forskning. Och sen när universitet och sjukhus ska växa, så blir det liksom komplikationer. Det blir en del växtverk. Ja. Man ska bli en stor organisation. Harvard kanske idag och igår. Ja, det har blivit växtverk, och det är ofrånkomligt. Alternativet att krympa hade ju inte varit tilltalande. Så det är problem som måste hanteras. Och skulle man ha valt en annan väg, det går ju inte att säga. Nu har vi den situationen vi har, och det går väldigt, det finns mycket duktigt folk som är väldigt mycket bra på Karolinska institutet. Karolinska sjukhuset, som ju drivs av landstinget och är till för sjukvård, medan Karolinska institutet är till för forskning och utbildning. Mm. Men på landstingssidan, på sjukhuset, där har man ju snarare gjort tvärtom. Man har krympt sjukhuset och gjort det till någon sorts trauma- och intensivvårdssjukhus istället för det en gång var, nämligen ett forskningsintensivt utbildningssjukhus. Mm. Och dagens forskning, det är inte längre på trauma. Dagens forskning är på hur vi ska stoppa de stora epidemiologiska sjukdomarna. Ja, precis. De stora utmaningarna som vi i alla fall på Karolinska sjukhuset har arbetat med på Karolinska institutet många år, det är ju folksjukdomarna. Hjärt-kärlsjukdomar, reumatism, diabetes, cancer, hjärnans sjukdomar. Och där handlar det väldigt mycket om förebyggande insatser. Det är inte intensivvård med respiratorer. Mm. Hur skiljer sig den svenska forskningsmiljön? Du har också varit gästprofessor på Harvard under ett år i USA, i Boston. Hur är liksom svensk relativ, amerikansk relativ, övriga världen, forskningskultur? Harvard är speciellt i och med att det är så, en så stor forskningsorganisation som har rekryterat väldigt mycket duktigt folk. Framförallt har man väldigt mycket duktiga yngre forskare från runt om i världen som jobbar hårt under några år på Harvard för att sen komma vidare i sina karriärer. Och mycket av det, forskningen i alla fall på Harvard Medical School baseras på dem. Svensk forskning inom medicinen, och jag tror inom andra områden också, står sig ju rätt bra med tanke på att vi är ett litet land. Vi hade ju ett försteg, om vi går tillbaka i historien, eftersom vi var förskonade från andra världskriget, landet var intakt när andra länder var lagda i ruiner, och kunde satsa på att bygga upp utbildning och forskning. Och det gjorde man framgångsrikt. Man var framsynta under de där rekordåren, 50-60-talet, Tage Erlander och hans medarbetare och andra. Och det har vi haft mycket glädje av. Sen är det klart att världen har kommit i kapp, och det är en konkurrens som är annorlunda än det var den gången.
Vi kan inte ta något för självklart. Det är inte självklart att det ska göras bättre forskning i Stockholm och Uppsala än i Bangalore och Chennai. Utan vi måste kavla upp ärmarna och jobba hårt för att och fortsätta att göra bra ifrån oss. Ja. Och varför måste vi göra det då? Ja, för att vi vill vara i Sverige, ett land där vi har en välutbildad befolkning med avancerad teknik, det bästa i tekniken som är skonsam för miljön och ger bra livsvillkor för människorna. Alternativet att vara ett land där vi gör allting billigare under hårda villkor och under umbäranden, det är inte en väg tillbaka som vi vill gå i Sverige. Mm. Men vi kan inte ta något för givet, vi måste jobba hårt. Och i din forskning så har du jobbat hårt och det har kommit fram en del spännande resultat. Bland ett vaccin som skulle kunna bli för framtiden för att liksom hämma hos varje individ hjärt-kärlsjukdomar. Berätta om det här som funkar på möss i alla fall. Ja, vi hittade den komponenten i den här onda kolesterolet, LDL-partikeln, som aktiverar immunförsvaret. Och såg att om vi kan vrida den där reaktionen rätt så skulle vi kunna bromsa sjukdomen istället för att accelerera den. Och det går bra. Vi har jobbat ihop en hel del med forskare här i Skåne, i Lund och Malmö. Och fått fram vacciner som innehåller en bit av den där LDL-partikeln i en lämplig förpackning. Och när man sprutar eller sprayar det i mössen, man kan spruta det under huden eller spraya i näsan, så kan man bromsa sjukdomen. Det går jättebra på möss med höga kolesterolvärden och som får sjukdom. Vi vill ju väldigt gärna testa om det här funkar på människan. Mm. Där är vi inte idag. Vi behöver göra mer tester på försöksdjur. Och jag får väl säga att det är lite uppförsbacke där. För läkemedelsindustrin är inte så intresserad av vacciner. Då vaccinerar man också bort kunderna. Ja, just det. Det blir inte en tablett per dag. Nej. Man tar ett vaccin per liv. Just precis. Så det är en ekonomisk problematik. Det är också en vetenskaplig utmaning. Och det är svårt att göra de rätta kliniska prövningarna. Man måste ha långa uppföljningstider. Mm. Vi hoppas kunna komma vidare där, men det är en hel del kvar att göra. Och ett sånt vaccin, det är ju svårt, för det måste ju liksom gå då 10, 20, 30 år innan man ser om det de facto minskar hjärt-kärlsjukdomar. Men man kanske skulle kunna se om det minskar kolesterolnivåerna hos gruppen. Ja, visst, det kan man göra. Och man kan också tänka sig att gå in på högriskgrupper som får sjukdom snabbt, till exempel sådana som redan har haft en hjärtinfarkt eller en stroke, ja, och testa om det kan skydda mot nästa. Ja. Så det är nog den vägen man får gå. Men vi är inte riktigt där än. Och när man då ser länder som Indien, där det här är liksom det som dödar flest människor. Mm. Men om det kommer skogsbrand, då mobiliserar man. Och när det kommer naturkatastrofer, då sätter man in resurser. Mm. Här borde väl alla länder på något slags nationellt plan, ungefär som försvarsindustrin, var intresserad av att få fram ett vaccin så fort som möjligt. Mm. Men det är ingen som ringer i din mobil idag. Nej, man kunde tycka det, att man borde vara mer intresserad. Det är ju inte bara hjärtinfarkter, det är ju också stroke och det är demenssjukdomar. En tredjedel av alla demenssjukdomar orsakas ju av den här sjukan, åderförkalkning. Aha. Så här finns jättemycket att göra och jag har mobilen på, så det är bara att ringa. Ja. Sen har du ett tredje del som har blivit, en medicin idag. Du var med i grundforskningen. Man gör inte i stora. Vi är inte så duktiga i Sverige på liksom att ge alla medicin. Men utan vi vill ge dem som de facto utvecklar sjukdomar. Berätta om det här. Jag tror du tänker på immunförsvarets signalmolekyler, det som kallas för cytokiner. Vi hittade att de finns, bildas i de sjuka blodkärlen. Andra har utforskat hur de fungerar, vilka receptorer som cellerna använder för att känna igen dem och så. Och sen gjorde några kollegor till mig, startade en storslagen, stor och dyr klinisk prövning där man testade att ge en antikropp som blockerar en av de här signalerna. En signal som kallas interleukin 1. Man gav en antikropp mot den. En spruta var tredje månad till
flera tusen patienter som hade haft en hjärtinfarkt och som hade tecken på lite inflammation i kroppen. Man gav, och hälften av dem fick den här sprutan, andra hälften fick koksalt. Mm. Och sen var de i övrigt identiskt behandlade. De hade kolesterolsänkare och blodtryckssänkare och så behövdes och allt det där. Och det visade sig att de som hade, där man hade gett antikroppen, där man hade blockerat den här immunsignalen, de hade klart färre hjärtinfarkter, stroke och hjärtdöd än vad kontrollgruppen hade. Så att blockera den här immunsignalen hade alltså en skyddande effekt. Och det var naturligtvis väldigt viktigt framsteg, för det visade att det här är inte bara en faktor i sjukdomen, det är en behandlingsbar faktor. Det går att göra någonting åt det. Mm. Och globalt sett idag, finns det några ljuspunkter i den kardiovaskulära forskningen? Liksom? Var är morgondagens blockbusters? Vi får väl se om det blir den här antikroppen som blockerar interleukin 1. Den ser väldigt lovande ut. Det finns också en antikropp som kliar på cellernas yta så att de kan ta in ännu mer LDL-partiklar och kolesterol. Den ser också lovande ut. Så det är två väldigt intressanta spår där man är på, har gjort kliniska prövningar och de finns ute på marknaden idag. Men det finns ju mer som händer. Vi har varit arbetat en hel del med en liten molekyl, en nedbrytningsprodukt av kroppsegna ämnen som har en gynnsam effekt på att både minska inflammation och sänka kolesterol. Mm. Så vi tycker den verkar spännande. Så det finns en hel del lovande idéer och prototyper. Mm. Och du är hedersdoktor i Finland och i Kina också. Ja. Är det liksom alla de här olika engagemangen, nu är du har otroligt stora, du har två heltidsjobb kan man nästan säga, för du är ständig sekreterare i Kungliga Vetenskapsakademin också. Mm. Är det liksom, du tog ett aktivt kliv däröver, men är det lätt annars när man är framgångsrik forskare, man blir tillfrågad om mycket uppdrag, vilket gör att det är självfokus från ens core business? Det är klart att det gör, och jag har aktat mig för uppdrag. Jag har inte tagit på mig några stora ledarskapsuppdrag på universiteten, varken i Göteborg eller i Stockholm på KI. Men när de kontaktade mig för 4 år sedan och frågade om jag ville bli ständig sekreterare för Kungliga Vetenskapsakademin, så tyckte jag det var ett spännande uppdrag i den här fasen i livet. Mm. Vi hade kommit en bra bit på väg, de här kliniska prövningarna jag nämnde var igång. Mm. Och jag har alltid varit intresserad av vetenskapens roll i samhället och kunna bidra där lite bredare, på ett lite bredare sätt. Och efter att ha fokuserat intensivt på ett problem i decennier tyckte jag var roligt att bredda mig. Så jag accepterade uppdraget och var glad när jag blev vald till ständig sekreterare. Mm. Och har satsat mycket tid och kraft på det sedan dess. Och det är, den bildades under den fria perioden. Det var inte kungen som utsåg er akademi. Nu går du tillbaka till 1700-talet. Vetenskapsakademin var den första nationella akademin som bildades i Sverige 1739. Och det är precis som du säger, det var frihetstiden. Det var vår första spirande demokrati under några årtionden. Och det var forskare själva som bildade den. Forskare och forskningsintresserade med Carl von Linné i spetsen. Mm. Som blev den första ordföranden. Ingen dålig kickstarter. Nej, det var ett häftigt gäng. Carl von Linné. Ja. Och sen kom andra akademier efter, Vitterhetsakademin och Musikaliska akademin och Svenska akademin så småningom. Mm. Men Vetenskapsakademin faktiskt först. Och sen var Vetenskapsakademin länge ett sorts nationellt universitet där man skickade ut polarforskningsexpeditioner och startade olika institutioner. Småningom knoppades de av. SMHI tror jag var det första som knoppades av från Vetenskapsakademin. Ja. Och sedan blev det andra. Idag så satsar vi mycket på att erbjuda faktaunderlag för samhällsdebatt och beslutsfattande. Mm. Vi har en fantastisk expertpanel från matematik och fysik till samhällsvetenskaper och humaniora. Och vi vill erbjuda den för debatten. Vi tror att det behövs faktaunderlag. Idag är det mycket alternativfakta och löst tyckande. Vi tycker det behövs solida data och vi hjälper gärna till det. Ni har 4 ben. Ja, som vi prioriterar högst.
Vi är, om inte en tusenfoting, så vi har många olika aktiviteter. Men det vi har satt högst är just detta att erbjuda faktaunderlag för samhällsdebatt och beslutsfattande. Och där hjälper vi gärna till, som sagt. Vi vill också, ser det också som viktigt att påverka forskning och utbildning, forskningspolitiken i landet, så att den går åt rätt håll. Vi behöver, inte minst behöver vi den grundläggande forskningen, att den hålls, bevaras stark. Vi är en mötesplats för forskare, där det kommer forskare från hela världen till våra konferenser, Nobelkonferenser och andra. Det fjärde är att belöna vetenskapliga insatser, och det gör vi både på toppnivå hos de etablerade, vi delar ut Nobelpris, och också att vi ger yngre forskare möjlighet att arbeta vidare. Där jobbar vi mycket ihop med olika privata stiftelser, Wallenbergstiftelserna till exempel, och flera andra, Göran Gustafsson-stiftelsen och Söderbergska stiftelserna, och har ett väldigt fruktbart samarbete med dem för att ge Sveriges unga forskare chans att komma vidare. Och Sveriges unga forskare, vad kan de lära av Nobelpristagare och framgångsrika forskare som dig själv, som du har varit några decennier i gamet, så att säga? Ja, jag tror att man kan lära genom att titta på hur andra har gjort, men man kan aldrig kopiera, utan var och en måste gå sin väg. Men att man ska vara sin egen kritiker, ifrågasätta sina data, hela tiden ifrågasätta, undrar man är på rätt väg. Men har man väl övertygat sig själv, då ska man satsa på det. Tror man att det här stämmer och att det är viktigt, kör på. Så gäller det att övertyga världen, det är en tuff utmaning. Och när man då ska övertyga världen, då gäller det att fundera ens verksamhet. Vad kan du ge för råd där? Hur ska man lyckas med ansökningar och få andra att tro på den här visionen som man själv har? Ja, alltså forskningsansökningar måste skrivas så att man tydligt talar om vad är det man vill testa, varför är det viktigt, och man ska visa att man har en rimlig plan för att göra det. Man kan aldrig lura sina kollegor med floskler, utan man måste skriva klart och distinkt och tydligt vad det är. Vad är idén, vad finns det för stöd för den, hur vill man testa den och varför är det här betydelsefullt? Det är viktigt att skriva rätt, och man skulle kanske önska sig skrivarskolor. Ja, för jag hade en professor från Harvard förra veckan. Hon sa att hon lade ner hälften av sin tid på ansökningar. Ja, det tar mycket tid. Det går liksom inte att använda samma ansökan till alla. Nej, det kanske är för stor tid vi använder på att skriva ansökningar. Jag tror det. I Sverige har vi traditionellt haft många små anslag, forskningsanslag, och det är inget bra system, för det blir för mycket skrivande och för lite forskande. Och du har träffat väldigt mycket Nobelpristagare, fler än mig. Jag har träffat några stycken, men du har en fantastisk porträttgalleri av människor som du har fått möta och inspireras av. Jag tror jag har ringt 30 Nobelpristagare och talat för dem att de har fått priset. Ja, fantastiskt. Det har varit roliga samtal. Ja. Trevligt att glädja folk. Det är ingen som har fått hjärtinfarkt där. Det är inte risk för, de behöver inte ha förvarning. Nej, peppar. Det har väl, nej, vi förvarnar aldrig. Och nej, har det varit en stress så har det varit en positiv. Vad säger du? Sätt dig ner. Vad är det du säger när du ringer? Ja, jag talar ju om vem jag är, varför jag ringer, och så berättar jag direkt att jag har beslutat att tilldela dig Nobelpriset. Och sen är det väldigt olika hur de reagerar. Någon enstaka kanske har gått och väntat, men de flesta blir överraskade. Jag brukar råda dem att ta en kopp kaffe och tänka igenom vad de vill säga när journalisterna börjar ringa en stund senare och när de ska ge presskonferenser och sånt. Ja. För forskare är ju inte, det är inte som politiker som är vana vid att möta media och allmänhet hela tiden, utan vi jobbar ju på i våra labb, så man behöver tänka igenom det här. Och Nobelpriset, det känns ju nästan som att det fyller samma funktion som OS för många, många små sporter som annars hade varit ganska osynliga. Fysik och kemi, det blir liksom verkligen strålkastaren en gång om året på de här medicin, på de här nischerna som annars inte är så publika och allmänna. Vilken roll fyller Nobelpriset? Vad har det fyllt under liksom
100-åriga jag tror det är, i världen? För det första tror jag det är väldigt bra att man en eller två dagar per år sätter vetenskap och kultur i centrum och hyllar framstående insatser där. Sen kan vi ägna resten av året åt framsteg inom idrott och populärmusik och vad det nu är. Men jättebra. Mm. Att man gör det, tar fram rollmodeller, inspirerande individer som kan stimulera unga människor till att arbeta inom de här områdena. Det är också till för att diskutera vad landvinningarna har gjort. Mm. Det är ett genialt system med de vetenskapliga priserna som ger en sorts auktoritet åt systemet. De vetenskapliga världsprisen visar ju kunskapens utveckling under över 100 år nu. Mm. Jag tror varje Nobelpristagare känner att de på något sätt går i Einsteins fotspår. Mm. Och om vi hade haft Alfred Nobel här på middag ikväll då, vad skulle du ha frågat honom för någonting? Vad är du nyfiken på i hans liv och levande? Ja, det är klart man skulle vilja veta om det blev som han hade tänkt sig. Jag tror han skulle vara ganska överväldigad av vad det har blivit av hans priser. Han insåg ju att det här var en stor satsning. Mm. Jag inbillar mig att han tänkte sig att det var mer att han skulle ge forskare chans att koncentrera sig på sin forskning under en tid och inte behöva undervisa så mycket eller administrera. Att det skulle ha den lyskraften världen över. Jag undrar om han hade tänkt sig det. Jag undrar också om han insåg hur smart den här konstruktionen var med fredspriset och litteraturpriset som är de mera populära som många har åsikter om. Mm. Och de vetenskapliga priserna som ger liksom en mer objektiva kriterier och därför ger tyngd åt systemet. Det är en väldigt bra kombination där man studier varandra. Mm. Och på 50-talet då kom det till Riksbankens ekonomipris, världens äldsta riksbank. Men sen beslöt ni, du var inte med då, men att det ska inte komma till några nya pris. Mm. Ja just det, Sveriges Riksbanks pris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne som det heter kort och gott kom 1969 tror jag det var. Mm. Och 68 fyllde Riksbanken 300 år och då firar man med det här. Vetenskapsakademin accepterar att dela ut det och delas ut enligt samma principer som Nobelprisen och det har fått ett anseende som världens främsta pris inom ekonomiska vetenskaper. Sen kom det, har jag hört och läst, ett antal propåer under 70-talet om priser i andra ämnen. Och då beslöt Nobelstiftelsens styrelse att inte dela ut, inte åta sig några fler priser. Och i Vetenskapsakademin fanns det heller inget intresse av att göra det. Och jag tror det var klokt. Mm. Det finns andra som delar ut andra priser till andra områden och gör det alldeles utmärkt. Vi ska inte ta på oss mer än vi kan. Och hade inte Polarpriset funnits, då kanske du hade promotat för ett musikpris. Vem vet, som gammal pianist. Gör hjärtligt tack och all lycka till nu i din viktiga kardiovaskulära forskning. För allas våra hjärtan, allas vår framtid. Tack så mycket. Var trevligt att tack prata så mycket. Med dig.